Det var Ture Sventon och hans två små medhjälpare som vandrade fram i den mörka natten, förklädda till buskar och träd. Det var Ture Sventons geniala idé. Och fröknarna hade hjälpt honom att sy fast syrenkvistar och grankvistar på kostymerna. Och det var mycket välgjort. Ingen kunde misstänka att det var annat än buskar. Om de inte rörde på sig förstås. För det ser ju ganska konstigt ut med buskar som promenerar omkring. Men som sagt, stod de stilla så var de precis som riktiga buskar. En hel liten dunge. De ställde upp sig vid varsin ek. Och snart kunde Sventon höra signalen från en ek längre bort. En ugglas skri från björn. Woho! Woho! Sventon skyndade dit och la sin flygande matta utanför den ihåliga eken där vässlan och oxen tydligen hade krypit in. Tanken var att så fort vässlan kom ut från eken så skulle de kliva på mattan och sen så skulle Sventon stryka med handen över mattfransen och önska till kontoret. Och sen så skulle de vara på väg. Det fiffigaste i hela idén det var emellertid att Sventon hade satt upp kuvert inne i alla ekarna. Men istället för pengar så hade han stoppat lite tidningspapper i dem. Så bovarna kunde alltså gå till vilken ek som helst och ändå hitta det kuvert som de var på jakt efter. Nu kunde Sventon höra det bägge bovarna resonera inne i eken. Skynda på här nu. Vad gör du? Får du inte loss kuvertet snart? De där gamla fröknarna har ju satt fast kuverten med 7000 häftstift bara för att det ska ta tid, bara för att få oss fast. Skynda på nu. Men det kan ju finnas fullt av poliser och detektiver runt omkring. Va? Ser du någon? Det kan jag väl inte göra när det är så mörkt. Jag ser ju knappt mig själv. Jaha, då kan nog ingen annan se det heller, min gubbe lilla. Jag förstör ju alla mina naglar på de här förbaskade häftstiften. Men du, nu är det bara några stift kvar, ja. Så har vi pengarna. Ja. Vad vill du helst ha imorgon? Rostbiff eller rabarberkräm? Rostbiff! Ja. Så där, ja. Här är det. Ge mig det. Ja. Kom nu så hoppar vi ut. Ta min hand här. Nu ska vi se. Nu ska vi ta och spräta upp kuvertet.